flimmer från lampor och belysning är inte alltid någonting som vi tänker på. Och vad många inte vet är att det kan påverka vår hälsa. Det kan resultera i huvudvärk, ögonbesvär och migrän. Och vissa människor är mer känsliga än andra för visuell stress. Men det är inte alltid uppenbart att det är det flimrande ljuset som är orsaken till besvären. Men hur ska vi då veta om en lampa flimrar eller inte? Det finns ett enkelt snabbtest som man kan göra med en vanlig mobilkamera. Om man sätter igång kameraläget på sin telefon och håller den så nära som möjligt en ljuskälla, så kan det uppstå sådana här randmönster. De här randmönsterna kan ge en fingervisning om det finns flimmer eller inte. Och de kan se väldigt olika ut beroende på vad det är för lampa som det handlar om. EU uppdaterade energimärkningen för LED-lampor år 2021. Och i och med det så introducerades en liten QR-kod på förpackningen som leder till en databas med produktinformation. Och där kan man läsa av flimmervärdena. Det finns gott om LED-lampor på marknaden som inte flimrar. Till exempel den här. Vad behövs då för att alla LED-lampor ska vara fria från flimmer? Det behövs mer kunskap hos både producenter och konsumenter.